Jag och Peter Gustafsson har rest ner till Amsterdam för att besöka världens största båttillbehörsmässa, Metz. Holländarna är ju ett gammalt sjöfartsfolk med storheter som Van Halen och Dick Van Dyke och Vanderbilt. Det är särskilt roligt idag, för idag har svenska tillverkaren Seldén fått den fina utmärkelsen Dame Award. Vi ska titta på dem och de andra Dame Award-pristagarna samt hitta lite konstiga saker, eller roliga eller nyttiga. Vi får se. Följ med. Jo, här holländarna, de är ju välkänt snåla. Och något som är lustigt är att trots att de är en sjöfartsnation så har de ju snott massa ord av oss svenskar. Jag menar, det heter ju fock och block och kylsvin och krälsjurre. Kom nu. Hallå! Var är det svenska paviljongen? I don't know actually. You don't know? No. Okay, we go here. I don't know. Why you gotta be so... Den svenska paviljongen. Vet du vad den är? Yes, sir. Svenska paviljongen. Svenska paviljongen. Svenska paviljongen. Svenska paviljongen. Här är några av Dame Award, de nominerade Dame Award-produkterna. Här är någonting, jag vet inte fan vad det är. Jo, det här är ett system där man kan bevaka hela båten. Det här är från de här riktigt stora superjottarna. Det ska vi kolla. Det finns en hel utställningshall bara för superjottar. Vad det nu finns, det är alla möjliga saker. Det ska vi titta på. Jag ska se här. Vi går och kollar om vi hittar en Seldénska. Kom med. Hello. Do you want to break it? No. That's why you don't stay away, because it's written already. Please do not touch. Aha, okay. Please, you are a press, you have to know that. Okay. Yes. It's made to, you know. Yes, I know, but not if you want to test it, you have to go to hall number 9 and stand number 2. Okay. Yes. Okay. There they have all the four of it. You can try it over there. Okay, sure. Såg du, han var på mig. Jag fick inte prova de här grejerna här. Han blev jättesur, vakten. Vi får vara lite försiktiga. Vi kommer bli utslängda. Jag blev ju halvt elslagen av den här ilskna vakten. Så jag vågar inte röra mig här. Men vi går och tittar på vad Peter, han är ju mycket seriös här. Peter Gustafsson, vad han har hittat där inne. Följ med in i den svenska paviljongen. Nu har vi kommit till den svenska paviljongen. Den gula paviljongen som vi kallar den. Och här har Peter Gustafsson förirrat sig någonstans. Jag vet inte var han är, men vi går och tittar i bollhavet eller bland skruvarna eller i kolfibergrejerna. Ska vi se om man gick dit då. Det här är, nu har vi Nexus monter. Vad är det här för någonting, Peter? Ja, massa roliga gadgets. Ja, var ska vi börja? Vindgivare. Ja. Kommer en ny variant tydligen. Den förra pluggade man rakt in i servern. Den nya sitter på nätverket. Okay. Och det verkar vara ny processor. Som uppdateras mycket snabbare. Ja. Verkar vara skitbra. Men vad är bättre än den tidigare då? Framförallt tycker jag, till det där så finns det en mjukvara där man på ett mycket enklare sätt kan kalibrera det där. Mm. Och så lagras kalibreringen i själva mätaren. Okay. Och sen när man har gjort det så kan man... Så det är den här kalibreringsprocessen som är lättare i den här den nya versionen? Den blir mycket bättre. Och tydligen den här kommer att ersätta den gamla på något sätt. Ja. Kalibrering är ju ett ständigt helvete. Det är alltid jobbigt, men det är också värt att lägga tid. För det blir så mycket bättre när man har gjort det. Men här är det förhållandevis enkelt. Ja. Men om allmänt då med kalibrering av instrument. Du har ju haft en del olika instrument. Ja. Vad är din syn där? Liksom, är det något som är det några som har varit bra på det här hela tiden? Eller har alla varit Jag tycker vissa märken är skitsvåra att få till det. Vissa får man inte till det. Får man aldrig till det. Men det har jag gillat med Nexus, att det är relativt lätt
lägger man några timmar på att göra det där metodiskt, så får man till det jävligt bra. Ja, jag har ju jag skulle försöka få ihop det här med Nexus, det gick ju aldrig. Det var bara skit, men förmodligen var det på knapparna det var skit. Du kanske inte läste min guide till hur man kalibrerar. Nej, gjorde jag inte. Är det någonting annat i den här monten som du ska titta på? Vad är cool med? De har en ny sån här AD-box som det heter. Där man förutom fler nätverksingångar också kan trycka in analog info. Okay. Från sensorer som känner av förslagsspänning och annat. Aha, och så lite annat. Massa nytt hightech. Ja. Men det läser man väl enklast på någon jävla webb. Ja. Ja, men bra, vi går vidare. Är du kryssare av Nexus eller? Nej, inte så mycket som jag skulle vilja. Ska vi gå och titta på något annat? Seldén har ju Seldéns sån här reverserbara vinsch. Ja, vi provar den. Vann ju en rolig, ett roligt pris också. Ja, jag kanske vågar snurra på den där trissan här. Är det här den enda vinschen i världen som är mekanisk, som man kan reversera, manuella? Ja. Mats Uno från Seldén. Det är ju fantastiskt att ni har vunnit det här priset. Ja, det tycker jag också. Har ni gjort det förut någon gång? Nej, vi har fått ett hedersomnämnande för våran däcksring en gång för 8 år sedan. Okej. Så detta är första gången vi vinner. Ja, det här är ju lite mer avancerad än en däcksring. Något mer. Vi har jobbat på det i 4 år, så ja. Att det är en hel del nytänkare som ligger i den här produkten. Ja. Men du, om man ska serva den här vinschen, vågar man skruva upp den själv eller måste man ha en mekaniker från? Nej, det går bra att skruva upp den själv. Vi ska inte göra det nu, men det sitter en skruv här. Ja. Får av toppen, ja. Sen sitter det 3 stycken pinbultar som du lossar och sen kan du lyfta upp hela vinschen. Okej. Okay. Och komma åt kuggar och övriga ytor som behöver smörjas. Just det. Det är klart, det här är ju lite skillnad. Men annars är det standard. Man kan använda den här vinschantaget på andra vinschar som man har ombord, eller? Ja, det funkar. Och du kan använda andra vinschantag i denna vinschen också. Ja. Fast då är det bara en vanlig two-speed vinsch. Ja, just det. Precis, för när man reverserar så är det en liten lukt där som knapp eller knopp. Eller? Precis, så du trycker in knappen här och då åker den in där och då har vi en liten pinne här som går upp i vinschantaget och aktiverar backväxeln. Kul. Ja, det är rätt trevligt. Och hur mycket dyrare är den än en vanlig tvåspeedad? Den ligger lite högre i pris, ungefär 15% över vad man normalt sett skulle få betala för motsvarande storlek. Ja. Men man får ju 30% mera växlar. Helt klart. Eller hur? Absolut. Vad bra. Vad precis kul. Så. Ja. Grattis. Tack ska du ha. Det är helt otroligt vad mycket grejer det finns. Små pluttar och skruvar och gångjärn och gummipluttar. Och här avgashistoria kanske. Helt smakligt. Jag går och kollar på rattarna här. Aha. Här är vi dansk. Den danske. Kolla brudar. Ja, jag ser det nog. Aha, där har vi norrbaggarna. Då går vi och kollar vad om norrbaggarna har hittat på något roligt. Det tror jag inte. Ja, här har jag fastnat i en ganska skön stol här. Den här är perfekt. Man kan reglera allting. Vad kostar den? Det kommer helt an på med utstyr du ska integrera, men det kan ligga fra de billigaste stolarna vi har som har möjligheten för integration ligger på en 30 000 norske kroner. Okej. Okay. Og de dyreste går opp til, de dyreste stolene vi selger er opp til 200 000 norske. Ja. Det er 220 med dørkskinn og... Ja, men det er bra. Det er perfekt. Den her koster 220 000. Nei, den skal vi ha. Den koster kanskje 30 000.
30 000. Nej, 50 000. Okej. Ja, men den här var cool. Hon skulle ha i min båt. Ja, han hade stora kvar så. Ja. Jag ska sälja en stor. Slokerna. Ja, här är... Nu är vi på en superjots i hallen. I den här hallen så är det bara grejer till de här riktigt stora båtarna. Det är rätt skönt liksom. Vi har en halkip där, en knap som är helt gigantisk. Och en del grejer är också väldigt roligt för att väldigt mycket handlar om säkerhet. Här, de här människorna som är kunder till superjotterna, de är ju riktiga knösar. Och för dem är också säkerheten otroligt viktig. Så det är mycket sådana produkter och prylar. Ja, men det är lite cool. Här är en ubåt och så är det en helikopter. Som man har en sån här stor båt så vill man ha lite koll på. Att det inte kommer några hemliga dykare eller Alibaba och de 40 rövarna som ska ta över. Ja, jag blir helt slut av det här. Nej, Blom, jag tycker att nu går vi och tar en öl. Ja, nu sitter vi på Syp. Sypbar. Det är för alla superjottskaptener. De får gratis. Men han har inga problem att övertyga bartendern. Jag läste en gång att Carl von Linné, han var här nere i Amsterdam. Och han är polare som de jobbar på något projekt tillsammans. Och hans polare, han var tydligen lite överserverad. Så han ramlade i kanalen och drunknade. Undrar vad Linné tyckte om sjösäkerhet. Jag tittar på flytvästar. Skål, Blom. Den här Vanderbilt förresten, det var ju ingen holländare. Han var ju amerikanare. Han hade en superjott. Han hade flera superjotts. Men det var den här, vad heter han då? Herrenshoff. Stora designen som ritar de här båtarna. Fy fan. Själv har man en liten jävla robot. Undrar hur Gustafsson har det nu. Han går och sliter i gångarna där och försöker hitta små pluttelplutter och små gadgets och elektroniska små finurligheter. En av de trender som vi ser är att iPads, Apples lite större tablett, börjar dyka upp lite här och där. Ett exempel är en programvara som heter Simon. För de som har en superjott så vill man gärna ha med sig en platta där man kan gå omkring och följa sitt oljetryck och alla larm på båten. Och all den funktionalitet som man normalt har visat på massor av mätare får man nu i sin iPad. Så det är en halvroligt sätt att presentera den här datan. Ett lite mer typiskt exempel för oss vanliga seglare är kanske när man kör sina sjökort på en iPad. Just i det här fallet så är det Navionics som har kommit med någonting man kallar HD, som egentligen är samma sak som vi tidigare sett i bland annat iPhone, men i en mycket bättre upplösning, vilket gör att man får en utmärkt navigationsdisplay. Och vi börjar också se ett antal vattentäta påsar och fodral och sådär, så att man kan ha den här uppe i sittbrunnen utan att den blir blöt. Vad som också är kul är ju att det kommer speciella tidningar som är anpassade för iPads. Och vi pratade precis med en kille som kommer att lansera en ny seglingstidning bara på iPad. Såg otroligt bra ut. Lite grann Seahorse, Sailing World, fast på iPad. Kommer att lanseras i december. Det ska bli jättespännande.